Sports, vi är i Åbysall idag och vi ska titta på en J20 Elitmatch. J20 Elit Södra och hemmalaget idag i röda dräkter är Mölndal och de vi just ser nu, det är alltså Västervik som har en lång resa hit idag och en lika lång resa tillbaka, absolut. Premiär idag för LG Sports på den här J20 Elitnivån. Annars handlar det om division 1-nivå. Imorgon så är vi i Enköping där Borlänge kommer ner. Men nu ska vi se en förhoppningsvis då hyfsad bra match. Brukar vara väldigt spännande de här matcherna. Full fart ifrån början till slut. Och vi ser att där har vi Västervik i vitt och rött idag. Och sen har vi Mölndal HC i röda dräkter. Som sagt var, du är välkommen till LG Sports. Sänder division 1-matcher ifrån division 1F, Erik, David och Cesar. Och även J20 Elit. Ja, ska vi se om Mölndal har tränat powerplay. Ja, där har vi målet. Vi ska se på det där igen. Ett underbart powerplay-mål. Helt rätt jobbat där. Det handlar ju om att bredda spelet där och se till att det blir sidoförflyttningar på målvakten. Och då blir det verkligen sidoförflyttningar här. Och så ska vi bara se så vi får rätt namn på målgöraren också. Men som sagt var, väldigt fin powerplay. Okej, vi pratar med Tobias Johansson, tränaren då för, är det J18 och J20? Ja, vi har ju en juniortrupp som det var ju mest yngre killar då, kryddat med lite äldre, men det är en juniortrupp som spelar både J18 och J20. Jag känner en Alsbäck eller Alsbäck? Alsbäck. Och ja. Sen känner jag en Ramsgård, sen är det ganska mycket nytt. Ja. Alexander Alsbäck är ju överårig i år. Okay. Kommer ner och hjälper till idag. Ger stabilitet till försvarsspelet. Ramsgård är ju den yngre brodern till Axel Ramsgård som spelar för några år sedan tillsammans med Alsbäck. Ja, jag kommer ihåg det mycket väl. Vad tycker du om matchen då? Jag tycker att vi är det bättre laget över 60 minuter. Jag tycker vi följer vår gameplan precis som vi vill. Vi går in och säger att vi ska arbeta ner dem över 60 minuter och det är precis det vi gör. Sen kommer inte de upp riktigt i den nivån de vill. Och det innebär att vi kan ligga närmare dem. Vi vinner alla 50-50 puckarna och då blir det 8-3 till slut. Tycker efter när vi gör 4-5-1 då är matchen död. Och det är inte så mycket att säga. Hade vi inte fått, hade de fått lite utdelning efter deras 1-3 mål och då var vi lite i gungning, men när vi gör 4-1 då är det paradgåta här. Vad är det som du, om du tittar på matchen i stort och era spel i stort, vad är det ni ska bli bättre på? Vad var ni bra på idag? Idag var vi riktigt bra på att hitta, vi har pratat mycket om drivet genom mittzon, första vågen, att vi får ett första avslut och kan bygga vidare vårt anfallsspel från det. Idag var det riktigt bra. Mycket på grund av att vi kan vända spelet snabbt tack vare en bra backlinje. Det vi fortfarande kan förbättra det är ju försvarsspelet. Vi släpper 3 puckar då, även om jag tror de är i boxplay nästan allihopa. Men det är i egen zon, vi måste vinna pucken mycket snabbare så att vi kan komma till anfall. Men alltså, jag är nöjd över hela matchen. Okay. Det är ju det här som hände under matchen att Västervik hade väl 6 man på banan och ni hade en sån där. Är det bara det sånt som händer? Alltså jag vet ju om att de har gjort en ny regeltolkning där, att de har kapat den så kallade bytzonen från 3 meter från sarg till 1 meter från sarg. Jag tror inte det är det som är faktorn idag, utan jag tror det är 3 petiga domare. Ja just det, ska implementera. Vilken var detta 3:e matchen i omgången nu? Det var 4:e matchen. Fjärde matchen. Hur känner du att det har varit hittills? Fick ju en tung start när det skenade iväg första matchen mot Mariestad, fick stryk med 9-1 och tappade garden där lite. Fick andra matchen stryk hemma 3-1 mot Oskarshamn som hade kunnat gå hur som helst.
fick vi 2 pinnar mot Skövde i lördags och 3 pinnar idag. Man ser på killarna att de bröstar upp sig och vi är där vi ska vara nu. Sen tror jag väl att över säsongen så kommer vi kommer vara ett mittenlag, vi kommer vara stabila, försöka plocka poängen i rätt matcher och utmana de lite större drakarna i serien. Ja, just det. Du, LG Sports, vi ska avrunda nu, men LG Sports har vi pratat med Bjarne Westberg, heter han va? Westerberg, ja. Westerberg. Och ni har ju något bra på gång nu i Mölndal Hockey. Vad är det ni håller på med? Ja, vi har ju fått igång hockeygymnasiet och killarna, de yngre som är födda 94 får jobba två onsdag morgon och fredag morgon, så har vi tillgång både till gym och is här, och det får vi en helt annan effekt på vår verksamhet. Mariestad, Växjö, Oskarshamn, Borås, de stora föreningarna har redan det, och det är väl det vi har saknat i vårt juniorprogram de senaste åren, att man tappar för mycket träningstimmar under en hel säsong. Okay. Så det ska bli jättekul resa att vara med och följa vilken effekt vi kan få nu när vi kan konkurrera lite på samma villkor. Absolut. Och sen har man har ju byggt om, vi ser ju nya stolar och vi ser ett nytt kafeteria och ganska mycket nytt, omklädningsrum och sånt där. Både kommunen och föreningen vill ju satsa lite här nu. Vi kommer få en mycket finare arena. Vi kommer få en möjlighet att växa som förening och komma tillbaks där. Alltså, kanske inte riktigt där Mölndal var när de var som bäst under slutet av 80-talet, men jag tycker ändå att ambitionen bör vara att man inom en 10-årsperiod ska vara ett stabilt division 1-lag och fostra mycket spelare. Okej, men det låter bra. Då får vi tacka så mycket och så kommer vi tillbaka nästa hemmamatch. Ja, tack så mycket. Ja, härligt, tack så mycket. Tack.